Hej hörni, nu tänkte vi att vi har ju nött ganska mycket Onyx och Satin nu på slutet. Men vi måste göra en instruction video till. Ni ser här, det här däcket är tvättat, färgerna är tvättade. Fortfarande jättesnuskig, gul, brun äckelhinna som det är på väldigt många däck. Min uppfattning är att ju mer gummi du har i däcket, ju lättare är att det blir missfärgat. Och till det så har vi tagit fram Onyx, en alldeles ny produkt, som tar bort det här. Det tar ju bort all smuts från däcket, så att du får det. Det här är unikt skulle jag säga. Ni kommer se nu efter hur det här ser alltså ut som att däcket är helt nytt. Det här är ett däck som har gått kanske 5-6 000 mil. Här har vi en sten som är blankpolerad också. Det är kört liksom i... Ja, men både på vanlig landsväg men ute i skogen, ute i leran ganska mycket. Det är en Land Cruiser som är liksom preppad för att vara off-road helt enkelt. Det är inte svårare än så att man sprayar på det här. Man tar en pensla. På ett hyfsat rent däck, då behöver du inte ens pensla. Men i det här fallet så gör vi det för att vara säker. Och sen är det också skönt att komma in liksom på alla de här nabbarna som sticker ut. Spraya på, skrubba, spola av. Låta torka. Man kan lägga Satin som är nästa produkt. En keramisk däckgummibehandling. Man kan lägga den vått, men du får en jämnast resultat om du lägger den torrt. Så, vi börjar med den här. One take är ju svårt känner jag, när jag surrar så mycket. Nej, kör vi. Ja, men då kör vi. Då börjar jag här nu. Man ser ju på en gång här nu när vi har kommit runt däcket, ska ni få se hur det ser ut här. Så går även att tvätta färgen med om man har moderna lackade aluminiumfärgar. Har du såna gamla jänkefärgar som är ren aluminium, då ska man inte ha det. Här ser ni nu hur brutalt det tar. Ta en wheelbrush. Det här är liksom för att verkligen komma in på djupet. Ja, men typ någonting sånt där. Som sagt, vi ser hur det är. Det kan vara speciellt om det är när de har lagt på... När de har lagt på däcket så har de såna här smörjmedel som oftast liksom, det tas inte bort riktigt av den som har lagt på och sen bränner det fast så man kan dra ett extra varv så där. Och sen är det bara att spola av med högtryckstvätten, så kör jag det nu. Kan vi se här på marken också det som släpper. Så. Och kan du torka av länsen? Det kan jag göra. Så. Nu är det inget. Kan du torka det torrt? Vi skulle ha haft lite sight så får man bort dimman. Men jag skulle ha haft en duk som inte var blöt i så fall. Den här har vi torkat däck tidigare med. Vi hade en Corvette här som vi var tvungna att göra samma sak på. Den kan ni se typ på Instagram eller TikTok eller något sånt där. Men i alla fall nu då, så såg ni hur brunt och tråkigt det däcket var tidigare. Och som jag sa tidigare kan man lägga på vått. Men då får man lägga lite mer flödigt och man har liksom... Det är lite det är svårare att veta hur mycket det suger, hur jämnt det blir liksom. Men om vi får... Och sen är det fina nu att det är så rent så att duken blir inte ens skitig liksom. Och då har vi ju nästa fullständigt fenomenala produkt, Satin, som ni får se efter resultatet själv när det har torkat efter helt ordentligt. Ta lite grann i en sån här appliceringssvamp. Det är väldigt, väldigt lättflytande så att det suger in liksom i alla sån här, det är så här sträckat i texten och så. Så det är väldigt lätt liksom att applicera. Och kommer det på däcket lite grann så gör det ingenting, det är bara att torka av.
Ni ser här hur det liksom det drar in av sig själv. Sen för att speeda upp där så tror jag nästan vi får ta en drying towel och torka av det sen så att vi får liksom vi får resultatet på en gång. Och optimalt är om det här får stå och dra några minuter, men då känns det som att vi sabbar one take delen. Men jag springer och hämtar en duk. Vi tar en använd duk. Så. Nu klippte det i alla fall. Men ni ser här i alla fall. Hur sjukt bra det är. Vi kan ju för att spara tid gå över på andra sidan. Där vi har gjort rent ett däck redan till filmen vi håller på att spela in om den här bilen. Så ser vi exakt hur bra det blir när den är när det är torkat och klart. Och då ser det ut så här. Det ser precis ut som ett nytt däck. Det här är helt spektakulärt skulle jag säga. Det här är så sjukt bra. Har aldrig någonsin testat någonting lika bra. Och det är inte naftabaserat. Det är inte liksom det är ganska milt för både dig och miljön. Och det har en väldigt bra hållbarhet. Vi kan också spola av det här nu. Så får vi se hur bra avrinningen är. Håll i er nu. Vi får se till att ta något lerklyv. Nu är det så torrt här. Det är så snustorrt i marken så att det går ju typ inte att hitta lera. Men för att se avrinningen sen. Det är så nice. Ja, men där har vi en sjukt snabb. Kanske vår snabbaste film vi någonsin gjort på YouTube. Vill jag väl lägga den som reel också tänker jag. Så har ni sett våra två nya däckgummiprodukter. Skulle jag också gjort en film på gummimatte för det funkar lika bra där. Hej, gilla och dela. Produkterna kommer att finnas i ett paket. Jag vet inte vad det ska heta, vi har inte släppt den, men typ så här däckrengöringsbehandlingspaket någonting kanske. Vi har satin, vi har Onyx, vi har en däckappliceringssvamp, vi har penseln. Very nice. Gilla dela, följ oss på sociala medier och så där. Tack för mig. Hej så länge.